1354. I kylskåpet ligger 3/4 av en pizza. Så vi har 3/4 först. Lotta äter 1/3 av biten. Så vi tar 1/4 av 3/4 betyder det. Så 1/4. Nej, 1/3 till och med. 1/3 av 3/4. 3/4, så har vi rita en bild och beräkna hur stor andel av en hel pizza man har ätit. Aha, vi ska. Och jag räknar först. Jag har ätit 1/4 då. Därför den här blir 1, så har vi bara 1/4. Hur ska vi räkna det? Okej, vi hoppas att vi klarar det. Så har vi 3/4 först. Så vi säger att den här är kvar. Den här. Och 1/3 av den som vi. Så det här är pizza. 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 Hon har ätit den här. Den här är redan uppäten. Den här skriver vi svarta. Så. Och hon ska äta upp 1/3 av den här. Och det här bara kvar. Så den här hon har ätit. Och det motsvarar 1/4. Därför vi fick 1/4 där. Jag hoppas att ni förstår.